farbror, det där är verkligen högt. Äh? Oh boy! Kolla! Se vad jag hittar! Wow, en fyrklöver! Det betyder tur! Speciellt på Irland! Åh nej, draken har fastnat upp i trädet! Oroa dig inte, Penny! Kom igen, gadgetarmar! Var försiktig, farbror Gadget! Lugn, Penny! Jag har den! Kom igen, Gadget paraply! Kom igen, Gadget helikopter! Kom igen, Gadget! Hoppsan! Kom igen, Gadget Rock! Farbror Gadget, är du oskadd? Absolut, Penny. Ingenting kan hända en person som har en fyrklöver. Hoppsan, det är den topphemliga gadgettelefonen. Hallå, är det ni, chefen? Ni är var då? Här är ett uppdrag, Gadget. Blarney-stenen, Irlands nationalskatt stulen. Misstänker MAD som tänker kräva lösensumma. Stenen måste lokaliseras omedelbart. Detta meddelande är självförstörande. Oroa er inte, chefen. Jag har irländarnas lyckoblomma, så ni kan lita på mig. Om du vill ha Blarney-stenen måste de betala hörden. Den första delbetalningen jag kasserar i det gadget. Låt mig sköta det, Dr. Claw. Jag tar hand om honom. På irländskt vis. Kors, Irland är verkligen grönt. Det är därför de kallar det smaragdön, Penny. För 17. Den där lastbilen tar upp hela vägen. Han vill att vi ska köra om, farbror Gadget. Åh nej! Den där bron är inte bred nog. Oroa dig inte, Penny. Inget kan hända så länge jag har min fyrklöver. Vilken tur att jag hade min fyrklöver. Aha, där är vägen. Kom igen, gadgetbil. Vad? Det här kommer sätta stopp för hans framfart. Hoppsan, han tappade en tunna. Hörru, vänta! Du tappade den här faktiskt! Hoppsan! Han tappade en till! Han borde binda dem. De kan ju vara farliga. För tusan! Han kommer tillbaka med tunnan åt oss! Hallå, vänta lite! Farbror Gadget! Vad var det där, farbror Gadget? Jag vet inte, Penny. Märkliga saker kan hända på Irland. Du har inte sett någonting än, Gadget. Vi stannar här medan jag orienterar mig. Brain och jag ska ta några foton, farbror Gadget. Okej, Penny. Gå inte för långt.
Jag måste ha lämnat radion på i gadgetbilen. Jag kanske kan hjälpa er. Absolut! Åt vilket håll ligger County Cork där Blarney-stenen fanns förut? Ja, alltså, det beror på vem du är. Du råkar väl inte heta Gadget, eller hur? Jo visst, hör talas om mig. Det har jag verkligen, kommissarie. Va? Ta vägen över den där bron. Tack så mycket, herr... O'Shea, fel väg, O'Shea. Det var ett konstigt namn. Vem var det du pratade med, Farbror Gadget? Några små människor, ungefär så stora. Låter som pysslingar, tycker jag. Gadget är på väg, Dr. Claw. Den här gången, Gadget, kommer din tur att ta slut. Det var trevligt att träffa dig, Gadget. Hoppsan, jag tror vi fått punktering. Gadget! Kom igen, Gadget! Nej, vi måste ordna hjälp. Vi tittar här inne, Brain. Någon måste hjälpa oss. Ja visst, så då sa jag ordnat. Snälla här. Du är oskadd. Visst, Penny. Tur för mig att jag hade fyrklöven. Jag kunde ha skadat. Och vem är du? Kommissarie Gadget. Jag är här för att hitta den stulna Blarney-stenen. Vi trodde du var Banshee. Den var för något she? Farbror Gadget, Banshee är ett irländskt spöke. Just det. Hon är den som bringar död. Oroa dig inte, Brain. Ingenting kan hända så länge jag har min fyrklöver. Godnatt! Jag går upp tidigt till Blarney-slottet där brottet utspelades. Okej, Farbror Gadget. Dröm söt! Tack så mycket. Var inte löjlig, Brain. Det är bara vinden. Gå och kolla Farbror Gadget för säkerhets skull. Historietid! Hoppsan, en smygtjuv! Stanna i lagets namn! Hoppsan, jag glömde nästan min fyrklöver! Var är han nu då? Stopp! Du kommer inte undan, kommissarie Gadget! Kom igen, Gadget-armar! Följ efter honom, Brain! Ge upp nu! Du är helt och hållet omringad! Nu börjar det likna något. Kom igen, Gadget-mössan! Jaså, du trodde du blev av med mig, va? Men nu har jag dig, förstår du. Oh!
Ursäkta mig, men jag jagar en smygtjuv. Hallå, stopp! Kom tillbaka! Ja, smygtjuven fick åtminstone inte min fyrklöver. Är det där Blarney-slottet, farbror Gadget? Ja, Penny. Det är där Blarney-stenen förvarades förut. Du kommer aldrig att få se den stenen igen, Gadget. Jag vill ha en utvecklingsrapport. Ja, ni förstår det så här. Har ni gjort er av med Gadget? Jo, men det var inte jag som lät honom komma undan. Det var han. Det var inte jag. Det var du. Jaså, och det påstår du. Just det. Om du inte vore min egen bror så skulle jag... Håll klaffen! Ni har varken eliminerat Gadget eller satt upp lasern. Jag vill ha blandstenen uppsyren och klar att transporteras till mig. Men vi får en kunglig lösen för den. Det är ingenting i jämförelse med vad folk kommer att betala för en flis av Blarney. Sätt igång att arbeta! Du hörde honom. Börja jobba! En av er hämtar glittret. Den andra gör slut på Gadget! Blarney-stenen förvarades där borta. Tack så mycket, men jag är säker på att jag kan hitta... Farbror Gadget! Kom igen, Gadget Ben! Farbror Gadget, är du oskadd? Absolut, Penny. Jag hade ju min fyrklöver. Men se upp för det där första trappsteget. Det var där Blarney-stenen förvarades förut. Ilans stolthet försvunnen. Vi får aldrig tillbaks den. Pysslingarna tog den. De kommer bara att ge tillbaks den mot allt guld på Iland. Vad tror du, farbror Gadget? Några pysslingar finns inte. Det är tydligt att han gjorde det. Vaktmästaren! Han är helt klart en MAD-agent. Jag tänker följa efter honom. Följ efter farbror Gadget, Brain. Undrar hur hon gjorde för att få ner Blarney-stenen härifrån. Just det! De måste ha använt de där stockarna som katapult och skjutit ut den från slottet. Och enligt mina databokskalkyleringar borde den ha landat vid Celtic-ruinerna. Jag måste gå dit och titta. Precis vad jag trodde. Han har säkert gömt sig i rummet. Det är något skumt som pågår här. Du där! Du är arresterad! Stanna i lagens namn! Katapulten måste ha skjutit över Blarney-stenen hit. Men här finns så många stenar att jag inte vet vilken det är. Allt guld på Irland och alltihop är mitt! Lasern förberedd! Ja, doktor Klaw! Utmärkt! Skär nu upp stenen i små bitar! Jag kommer dit för att hämta dem! Han är inte någon pyssling! Han är en MAD-agent! Jag måste varna farbror Gadget! Nej, men vem pratar du med då? Va? Det menar! Du kommer inte långt åt det där hållet! Och nu måste du stanna där! Och det är så länge du lever! 17 också! Jag måste upp!
upp härifrån. Om jag bara kunde nå min ryggsäck. Brain, kan du höra mig? För farbror Gadget till Celticruinerna. Stanna! Stanna, säger jag! Du är arresterad! Hör du vad jag säger? Stanna! Gadget är på väg mot ruinerna. Låt mig ta hand om det. Ser ut som om din tur just tagit slut, Gadget. Lägg an! Sikta! Eld! Och nu! Den fungerar inte! Wow! Nu har jag dig! Kom igen, Gadget, han klovar! Tur att jag hade min fyrklöver. Oj då, jag tappade den. Jag behöver den för att ha tur. Bara lite till så. Den måste finnas här någonstans. Jag hittade den. Min tur är tillbaka. Va? Jaså, där är du. Ge upp nu, du kommer aldrig undan, kommissarie Gadget. Upsan. Jag kommer aldrig upp härifrån utan min ryggsäck. Nämen! Vad nu? Men hur? Och jag hoppas att det inte är för sent. Brain, hör på! Stanna hos farbror Gadget. Han kan behöva din hjälp. Jag är på väg. Fungerar den ännu? Jag tror det! Den fungerar! Den fungerar! Om du inte vore min egen bror skulle jag... Det bästa scenen är färdig! Jag är på väg! Nästan färdig, Dr. Claw. Se till att skära upp scenen! Annars kommer jag... Den kommer att vara färdig! Utmärkt! Skär upp stenen. Ursäkta, har någon av er sett en liten kille ungefär så här stor? Nej, det har vi inte gjort. Nej. Han hade på sig nu. Vad är det där? Den här grejen, det är en kamera. Får vi lov att ta en bild av dig? Det är toppen idé. Låt mig ta upp min fyrklöver. Hur ser det här ut då? Lene. Kom till Celticruinerna! Vad nu? Vad säger som att jag står här? Bra! Ni kanske föredrar här borta? Underbart! Sluta upp och röra dig och le mot kameran nu! Right. Wow! Vilken blixt! Du missade! Jag missar inte! Han rörde sig! Åh, vad ska jag göra? Det finns bara en chans! Min datorbok! Nämen! Det fungerar! Bra gjort, Gadget. Du har fångat de där MAD-agenterna. Och du har återfångit Blarney-stenen också. Du är otrolig, Gadget. Tack, chefen. Men den här gången är det tack vare min fyr... enkelklöver. Jag förstår fortfarande inte vem som knuffar ner ryggsäcken. Jag förmodar att det bara var irländsk tur. Jag lovar att den här draken flyger högre än den förra, Penny. Jag kan knappt bärga mig. Kom nu, Brain. Wow, kolla vad den flyger. Penny, vänta. Kom igen, Gadget-armar. Kom ihåg att alltid se upp med kraftledningar.
Om drakens lina kommer i kontakt med ledningarna kan den bli strömförande och absolut livsfarlig. Då så, spring till andra sidan fältet. Jag ska se till att draken kommer iväg ordentligt. Kom igen, Gadget Bean! För att vara säker, se till att ni också håller er undan från träd.